det är full action på Husby gård utanför Örbyhus i Uppland. Irene Nilsson rattar den största tröskan i beta-serien. Det är en 7370 med 22 fots skärbord och powerflow. Det innebär att skärbordet har mattor som tar grödan till inmatningsskruven. Det ger en mycket jämn inmatning. Även den tidigare tröskan hade powerflow-skärbord. Så det var en anledning till att välja Massey Ferguson. Husbygård tröskar 250 hektar spannmål och oljeväxter och det innebär att tröskan går runt 80 timmar i år. Det här är en 2012 och den har varit demotröska ett år innan Torbjörn och Irene köpte den. Tröskan är byggd i Italien och har en 8,4 liters Agco Power motor på 360 hästkrafter med boost. Maskinen väger närmare 13,5 ton och har en spannmålstank på 9 kubik. Torbjörn kör hem spannmål i skytteltrafik. Här finns en lastväxlarvagn på 22 kubik och ett ombyggt lastbilsläp.